Hej, jag heter Lais och jag går mitt sista år på bioteknik. Och idag ska jag berätta lite grann om hur det är att flytta till Stockholm. När jag började på KTH så bodde jag i Västerås och därför kunde jag faktiskt pendla tills jag hittade en lägenhet som jag tyckte var perfekt för mig. Så efter ungefär ett år så flyttade jag faktiskt till Stockholm och fick en etta här. Och jag kände att precis när jag flyttade, liksom när mina föräldrar åkte iväg, så var det verkligen väldigt, väldigt ensamt. Men precis dagen efter så hade jag massor i skolan och jag skulle träffa kompisar och allt det där. Och jag märkte verkligen att där började man liksom känna att man kommer in i någon typ av rutin. Så det kändes inte lika läskigt längre att vara själv i en lägenhet. Man kan bo på två olika sätt i Stockholm. Det första sättet är att man har en förstahandskontrakt och det andra sättet är att man har en andrahandskontrakt. En förstahandskontrakt innebär att du hyr direkt från ett företag. En andrahandskontrakt innebär att du hyr från någon som hyr från ett företag. Dessutom så kan man även bo på tre olika sätt. Du kan bo som inneboende, vilket innebär att du hyr kanske ett rum eller en del av ett hus som redan tillhör någon annan. Eller så kan du bo i korridor, vilket betyder oftast att du har eget rum och egen toalett, men du behöver dela kök med de andra som bor i samma våning som du. Och sen till slut så har man lägenhet, vilket är det vanliga. Du får liksom allt du behöver i din egna lilla hus. Det finns några olika hemsidor som man kan leta lägenhet på. En väldigt stor och viktig för studenter är just SSSB. Där är det en kö för bara studenter, så man behöver inte stå i kö jättelänge innan man kan få lägenhet. Oftast ifall man vill få en korridor så kan man få det på några månader. Så det kan jag tipsa ganska hårt om. Sen kan man även hitta lägenheter genom till exempel Stockholms bostadskö. Och genom hemsidor som typ Akademisk Kvart där man kan hitta andrahandslägenheter. Man behöver faktiskt inte vara jätteorolig för att flytta till Stockholm. För att har man kommit in på ett universitet här så brukar det alltid lösa sig med just bostad. Och söker man till sin lägenhet som student så finns det, precis som jag sa, flera olika vägar som kanske inte finns om man skulle bara söka för att bo här. Så det finns ingen anledning att oroa sig. Det löser sig alltid med bostad här. Så det här var allt för mig. Och tack för att ni kollade på det här lilla klippet.